Mycket varmt välkommen till att med mig studera Efeserbrevet. Jag heter Lennart Pettersson och vi ska börja i kapitel 2, vers 1. Och jag ska läsa verserna 1-6. Ni var döda genom era överträdelser och synder den gång ni levde i dem på denna tids och världsvis och lät er ledas av fursten över luftens rike, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Sådana var vi alla en gång, då vi följde våra mänskliga begär och handlade som kroppen och våra egna tankar ville, och av födseln var vi vredens barn, vi som alla andra. Men Gud, som är rik på barmhärtighet, har älskat oss med så stor kärlek att fast vi var döda genom våra överträdelser har han gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Och han har uppväckt oss med honom och gett oss en plats i himlen genom Kristus Jesus. Vi har nu kommit vidare in i det som är apostelns undervisning om i vilken situation vi befinner oss som människor. Och det är en ganska märklig sak som aposteln säger här i den allra första raden. Ni var alla döda genom era överträdelser. Ni var döda. Hedningarna och judarna var döda. Ordet nekros, det känner vi igen. Det är naturligtvis här en metafor, en bildlik beskrivning. Han menar ju inte att vi är döda, för vi vet ju uppenbarligen att vi lever när vi kommer till tro. Men vad är det för död han talar om? Jo, han menar att vi var i ett tillstånd där vi inte kan reagera för eller fungera, eller vi var okänsliga för livgivande påverkan. Vi var ur funktion när det gällde det gudomliga. Jag ska använda en bild för att illustrera det här. Tänk dig att du finns i ett fullständigt slutet rum där du inte kan motta signaler på din mobil. Då brukar vi ju säga att mobilen är död. Men egentligen är den i full funktion, men saknar förutsättningarna för mottagandet av en signal från masten. Ingen människa är andligen död. Det är en omöjlighet. Det är en fullständig omöjlighet att säga att vi är andligen döda, därför att då skulle vi ju inte leva. Men vad man menar här, det är att man inte kan ta emot de gudomliga signalerna. Man är okänslig för livgivande påverkan. Man är liksom att man är instängd i det här väldigt tillslutna rummet. Man får helt enkelt ingen signal från Herren. Och det är det här som är det bekymmersamma när vi människor, innan vi beslutar oss för att öppna oss för att ta emot det nya livet, den nya informationen. I andra versen står det alltså, vi levde i överträdelserna enligt den här tidens världens vis och lät oss ledas av fursten över luftens rike, den andemakt som är verksam i det ohörsamma. Det är alltså människans situation. Hon befinner sig, eller vi befann oss i, ett fullständigt slutet rum där det var svårt att ta emot signaler på grund av mängder med störningar, influenser och vanor som förde oss in i ett tillstånd som har fängslat oss. För några år sedan, när jag var föreståndare i ett ganska stort socialt arbete som vi
har i Göteborg, så var jag också föreståndare och pastor för en gudstjänstfirande gemenskap. En dag så kom det en person och sökte andlig vägledning, som hon sa, och hon ville veta hur hon skulle göra för att kunna få ett andligt liv. Och vi samtalade om det, och hon tyckte det var svårt, hon kunde inte förstå vad jag menade. Men så sa jag, var med på gudstjänsten ikväll. Och när du får en signal som du känner att det här tar tag i mig, så då ska du reagera på det och göra det du känner riktigt. Och gudstjänsten gick. Den var inte särskilt, ja, ungefär en halv timme eller en timme drygt. Och det var lite predikan och det var nattvard. Men sen var det profetisk budskap. Alltid i de här gudstjänsterna så hade vi ett tillfälle för de som hade fått ett tilltal från Herren. Och då går det upp en ung tjej. Och så säger hon någonting som jag inte uppfattade att det var. Jag förstår inte vad det handlade om för mig. Men jag anade att det kanske kunde finnas någon. Och sen så avslutade vi gudstjänsten och så bjöds alla in till ett förbönsteam som fanns där framme att få beda. Då kommer den här kvinnan fram och berättar att hon fick den här signalen. Och där öppnade Herren alltså genom den lilla signalen en längtan i henne. Jag ska nog gå fram och få den här förbönen. Hon visste knappt vad förbön var. Men hon kommer dit och hon berättade då så för oss. Sen, efter ett tag, det var då den lilla signalen för mig räckte. Eller det lilla tilltalet räckte, för jag skulle förstå att det här är viktigt för mig. Och jag bröt upp ifrån min gamla situation och fick ta tag i mig själv och våga se om det skulle ge någonting att få den här förbönen. I förbönen sen fick hon fler tilltal och förbön som betyder mycket för henne. Det är ett sätt. Det är ett sätt för människor att kunna få tag i den här signalen. Det finns lika många vägar till att finna Guds tilltal som det finns människor. Vi är så olika. Och du ska vara, om du lyssnar till det här och du inte är ännu en övertygad, troende, kristen människa som känner Jesus som din frälsare och herre, så ta det här som en hälsning till dig, att det kan finnas någonstans där du kan få ett sånt tilltal. Men då måste du ju gå någonstans där Guds ord förkunnas och Guds tjänst firas. Vidare i den fjärde versen så står det så här: men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek att fastän vi var, ja just det, döda genom våra överträdelser, så har han gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåden i frälsta och uppväckt oss med honom och gett oss en plats i himlen genom Kristus. Här har du ju hela svaret. Men nåden är så stor. Och jag skulle vilja säga det är viktigt för oss att inte fastna i det negativa. Eller i att förminska dig själv. Gör dig inte till ett offer för din egen kanske bekvämlighet. Eller din egen ovilja att ta tag i ett liv när du nu känner att du vill det. Vill komma till tro på Jesus. Men måste man komma till tro på Jesus? Ingen måste någonting. Men som du hör av ordet så är Gud rik på barmhärtighet. Han har älskat oss med sån kärlek. Han vill gärna möta dig. Men så i 4b så står det här att av nåd är ni frälsta och så har vi blivit uppväckta. Och så kommer ett uttryck som jag tycker är så intressant. Han har gett oss en plats i himlen genom Kristus Jesus. Men
I grekiskan står det att han har satt oss med sig själv i himlen. På 1970-talet när jag var med i det som var den tidens väckelse, så var det en bok man gärna läste, och den hette Vila, vandra, vinna. Och det var just utifrån den här versen som den här författaren hade tagit till sig att skriva. Det första som händer är att vi får vila i Kristus. Jag brukar säga till ungdomar i bibelskolan att det brukar de gilla mycket, att vila. Att vila och ta det lugnt och chilla, det verkar vara inne. Så att börja med att vila, det låter väldigt positivt. Och det är positivt. Det är inte en fråga om att man ska vara, att man bara ska liksom leva ett liv i stillhet och inte fungera. Utan det handlar om att bli satt med Kristus i himmelska verkligheter. Här börjar nu den nya kommunikationen att fungera. Här börjar den helige ande att få tag i vårt inre. Sen efter det att man har mött Jesus. Efter det att man har fått ta tag och fått de här signalerna att fungera. Och man har kunnat börja säga tack Jesus. Så är det viktigt att börja läsa ordet. Det är viktigt att i vår församling det får finnas en plats för det som är nya i tron. Du kanske är gammal i tron när du hör det här nu. Men du kanske känner sådana som är nya i tron. Men dela med dig då. Inte bara av ditt eget livs erfarenheter, utan vad det står i ordet. För det vi talar om här, det är ju allmänna sanningar i hela Nya Testamentet. Det var någon som frågade mig en gång, vilken bok ska man börja med att läsa i Bibeln? Och då sa jag att det är inte så lämpligt att börja med första Moseboken eller Genesis. Men däremot är det alldeles utomordentligt att börja med till exempel någon av evangelierna. Om man vill börja med ett evangelium som är mer kortfattat i sina uttryck, så är Markus utmärkt. Annars går det bra med vilken av de fyra, vilken av dem som helst. Vi ska titta på några av nyckelorden som vi hittills har mött. Och det är nyckelordet i kapitel 1 och vers 16 där det står så här. Jag tackar Gud varje gång när jag nämner er i mina böner, sedan jag nu har hört talas om er tro. Nyckeln till ett levande andligt liv är tro. Inte tycka. Inte ha en uppfattning om, utan tro. Ja, men jag kan inte tro på alla de här orden. Börja med att tro på Jesus själv. Fastna inte i orden. Möt personen. Ett pedagogiskt sätt när du ska läsa ordet, det är att gå till evangelierna och så sätter du dig in i folkets eller lärjungarnas situation. Varje gång du läser ett evangelieord där Jesus talar, så låt det bli ett tilltal till dig själv. Låt det bli andens förmedlande ord till dig. Den helige ande talar precis till dig. Vi brukar säga att varje gång vi läser evangelietexten i våra gudstjänster, så är det Jesus själv som talar. Men det är så många tankar som kan komma upp och man undrar, hur är det med den här tron? Är den stabil? Nej, den kan vara väldigt, väldigt vacklande i början. Men det är precis tvärtom med att tro på Jesus och att gå en sån här bantningskurs. När man bantar, då vill man försöka gå ner i vikt. När man umgås med evangeliet gäller det att äta mer. Det är precis tvärt emot. Och jag tror att
mycket av vår hunger skulle stillas. Vår andliga hunger skulle stillas. Om vi lät Jesus ordet gå till oss. Sen kan man läsa breven och diskutera med både den ena och den andra aposteln som skriver sina brev. De flesta har ju Paulus skrivit. Hur menar han här? Men fastna inte i orden, utan hör Jesus tala. Det andra huvudordet, det är det vi hittar i andra kapitlet. Ni var döda. Ni var döda. Och då har vi konstaterat att det inte är en vanlig död. Vi är inte döda så att vi inte kan röra oss. Vi är inte ens döda i anden, det ordet finns inte. Förr har det funnits för några 20-tal år, 30-tal år sedan så var det vanligt man talade om att människan är en ande, har en själ och bor i en kropp. Men det, mina vänner, vill jag säga, det är ren gnosticism. Det är inte evangelium. Eller så kan man föra uttrycket att vi är andligen döda. Det kan man inte vara. Därför att det står i första Moseboken redan i det andra kapitlet att när Gud skapar människan så skapar han människan av materia, av jord. Och han inblåser, vadå? Det står inte ande där, men det står livsande. Och människan blir en levande nefers, en levande själ. Vi är ande, själ och kropp. Vi är allt det här. Men vi är skadade genom att vi har hamnat i det isolerade rummet. Men det är inte slutet. Det rummet och den isoleringen i mörkret och i den sortens död att vi inte tar emot signalerna. Den är bruten i påskens under. Och Jesus hör den enklaste bön. Det är viktigt att veta det. Och så kommer vi då till det tredje här. I 2, vers 4-6, där det står så här. Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek att fastän vi var döda genom våra överträdelser, att vi sprang bort och vi var inte mottagliga för hans tilltal och hans signaler, så har han gjort oss levande med Kristus. Kanske är det någon som lyssnar till mig, kanske just du som nu lyssnar till mig, nyss har blivit förälder eller fått barnbarn. Jag vet hur det känns att både få barn och barnbarn. Ja, alltså känslomässigt. En man kan ju inte föda barn som ni vet. Men jag glömmer aldrig barnens födelse. Men jag tror att när barnbarnen kom så blev det ännu större känslomässig storm i min och min hustrus liv. Därför att nu var det nästa generation. Han har gjort oss levande, levande jorda. Det är precis som när det nya livet kommer in. När vi får vara med om dessa under. Men man behöver inte vara med om de undren. För att begripa vad det är att bli född på nytt. Och bli en kristen. Många som gick med Jesus undrade, vad är det egentligen han är ute efter? Och det är precis det Paulus sammanfattar. Att levandegöra oss, det var det han var ute efter, Jesus. Inte bara judarna, inte bara de som hade ett förbund genom Mose och Toran och det vi kallar för den hebreiska bibelns budskap. Utan hela mänskligheten, varje enskild. Det är ett stort mirakel. Han har gjort oss levande. Av nåd är ni frälsta. Det betyder att jag behöver inte betala för det. Det är redan betalt. Jag behöver inte sträva efter det. Strävan är redan fullgjord. Jag behöver inte göra någonting annat än att säga: ja, kom Herre Jesus Kristus in i mitt liv och låt mig få bli levande jord med dig och sitta med dig i de himmelska verkligheterna.
och vila med dig i uppståndelsens kraft. Amen.